allihopa från vår, vad blir det? Vår fjärde morgon på Mallis. Och jag och Billy sitter och käkar lite frukost. Varsågod, så är det gröt. Låt den här. Det här är så gott. Havregröt med kanel och mosad banan. Det smakar faktiskt som en liten kanelbulle. Bra gröt då, Johan. Lite väl rinnig kanske. Och kanske lite väl mycket. Så inte slösa på gröten. Bra gröt då, Johan. Nej, men vi här nere i Spanien så är all mat ganska sockerig. Det finns inte gröt. Vad skulle jag säga? Jo, helgen som har varit här. Vi kan visa någon liten härlig bild från... En härlig bild från brunchen vi hade. Var superhärlig, men det har varit mycket installation. Vi är nämligen först på plats och behöver få på bilen eller bilbatteriet. Vi behöver få på kyl och frys och värmen i huset och så vidare och så vidare. Men nu känner vi att vi har hämtat mycket. Och idag ska jag och Billy mysa som vanligt. Och Johan ska åka in till stan och jobba. Mm. Bra gröt, pappa. Men lite rinnig. Men lite rinnig. Och lite mycket. Så man undrar, var det verkligen en bra gröt då? Men så vi bokar lite restauranger ikväll, oj. Så vi vet när och var vi ska gå ut och käka. Ippidi pippidi pippidi bupp. Oj, fick du ett hårstrå? I maten med pappas hårstrå. Men jag tänker så här, alltså försöka filma varenda sekund. Och det är inte så att det blir så glammigt här nere på Mallis, som att vi är här i en månad, utan det är mycket vardag. Men jag tänkte jag ska försöka filma hur en slapp dag ser ut här nere. Och förhoppningsvis så har vi bra väder idag, så jag kan gå ut och sola lite. Tango och fika i stan. Så gör det, Billy. Jag sminkar mig, alltså gud, jag brukar aldrig, du känner inte ens igen mig. Jag brukar typ aldrig sminka mig så här, speciellt också för det är en solig dag och vi tänkte gå ut idag. Men jag hade lite tråkigt, men efter jag betalt fakturor, betalt ut min egen lön. Och just det, lön, det där kan ju vara känsligt, ja. Jo, just för att jag jobbar lite grann. Ses jag steka köttbullar, bära och prata samtidigt. Jo, men just för att jag jobbar lite grann under min mammaledighet så kan jag, eller mitt bolag då, toppa upp lönen som det så fint heter. Och det är någonting jag tycker alla ska kika efter på sin arbetsplats ifall man kan få upptoppad lön under sin mammaledighet. Det tycker jag är superattraktivt erbjudande från arbetsgivare. Men... Så nu har jag gjort det, Billy har vaknat och du känner inte igen dig mamma för hon är så sminkad. Så sminkad, men jag la lite foundation och lite puder. Du ser köttbullarna, eller vad ser du? Nej, du vill se stekpannan. Har vi kniven då? Vi steker köttbullar med den, Billy. Det finns ju inte mycket bra barnmat i det. Alltså det finns ju inte det finns inte utbudet som det finns i Sverige. Så vad vi nu har lagt till är att vi går och köper sådana här spanska köttbullar, eller spanska. Det är köttfärsrullare, det är typ ingenting annat. Väldigt, väldigt bra. Så nu slänger vi då. Whoop, whoop. Satte på mig det här underbara sättet faktiskt. Billy dricker vatten. Alltså gud, jag är typ rädd att såhär, gud, jag bara sitter och pratar och undrar vad folk tror jag har gjort med Billy. Ja, det blir dig. Det här sättet. Var det snyggt? Nej. Var det? Så ser det ut.
Nu kanske jag inte kan gå ut så här, men jag tycker att det här, ett par sneakers och en kavaj eller en skinnjacka eller någonting, då är jag redo för stan. Men det jag tänkte göra nu, det är, jag trodde det skulle bli snorbra väder och att jag och Billy skulle ut på en härlig utflykt. Samt nu har jag även smsat en annan mamma som jag vet, oj, befinner sig på Mallis, som jag tänkte typ att det vore mysigt att gå och fika med. Men nu ska vädret bli dåligt alldeles strax här, så att efter vi har ätit lunch, vi delar på köttbullar, gårdagens tonfisksallad och fisk, så tänkte vi såklart in till stan, besöka Kiko, för jag vill ha lite nytt. När det är dåligt väder måste jag ha lite smuk och leka med. Ta en fika. Får vi se vem som vill joina fikan. Och bara få en härlig promenad. Får vi se ifall jag såg ner till gymmet som är i fastigheten i eftermiddag. Vi får se den här dagen. Hej hej. Just för att Johan jobbar så är det inte så att vi bara, vi åker ut på utflykt och gör massa saker, utan det är ganska, vi är här för att koppla av och vi har aldrig sovit så mycket som vi har gjort som vi kom ner. Okej, okay, så vi ska kolla. En strumpa, upp. Så hjälper mamma lite. Så vi hjälper mamma lite. Och en. Oj. Så. Snyggt. Och sen drar ni tröjan. Så, då hoppar vi. 1, 2, 3. Nu ska vi ut, Billy. Ja, vi ska ut. Men du kanske vill ha en liten jacka kom mamma på nu. Ska ha den. 1, 2, 3. Genom armen. Snyggt. Bra. Och där var handen. Klappa handen. Och andra handen. Och igenom. Jo, och då. Det går snabbt. Så, snyggt. Och andra handen, kan du klappa de två? Åh, oh, vad skön, vad fin du var i den gumman. Så. Så, snyggt. Check in, vi har gått in till stan nu. Vi är stundrappad som vanligt på att vara i stan och inte ensam med mamma. Ja. Det är väldigt gulligt, hon har precis börjat typ så här krama när man kommer hem. Eller typ nu när vi möter upp Johan ska Billy vara så här kramig. Men då vill hon krama dig. Ja. Men här tänkte vi ta en liten enkel espresso, inte jag tänkte sitta här länge. Hej! Nej, men vi tänkte för att ta en kaffe, något litet gott fika och sen så köpa lite smink så åker vi hem igen. Men mysigt med ett litet pitstopp i stan, kände jag. Men gud vad oskärmigt när ljuset, när man filmar underifrån och ljuset ligger på. Går inte. Vidare in på Sara för lite shopping. Där har vi stannat på vägen hem, så har vi stannat på ett litet café och bara köpa med oss bröd, någon kaka till eftermiddagskaffet. Och sen ska vi ta bussen hem. Och det mysiga, alltså här, nu blev det en brödbit med lite socker i till Billy. Men det finns ju inget annat här i Spanien. Så då är det bara att betala, dra och vara nöjd, så kommer hon vara så jävla glad resten av dagen. Av från bussen och fan vad det är så jävla lyckligt att åka buss i Spanien, för att alla är så jävla trevliga och gulliga och erbjuder mig plats att sitta och erbjuder sig att hjälpa av med vagnen, och det är verkligen varje busstur. Men det som inte vi hade tänkt på när vi åkte ner, det är att vi har trappor vid liksom den närmsta ingången från stan. Men det, så man kan inte komma upp med vagn där om man går själv. Och istället så måste vi gå hela jävla uppförsbacken. Men det är stjärten som får träna, det är bra.
Pistage. Vilken var den andra sorten? Du, inte dulce de leche, den var nocciola. Hörrni, dagen gick i ett så vi fortsätter dagen imorgon. Det blev lite fullt upp när du kom hem sen. Den här glassen, Italiano. Det är några italienare som bor här vart vi bor. Och som har världens bästa glassbar. Då måste man ta pistage och nocciola. Det är det enda sättet de känner igen oss på Mallis. Och det tycker Johan är väldigt romantic. Så njuta. Ses imorgon. Nu. Och jag verkligen kickstartar den. Många av er vet ju att jag är väldigt mån om att träna och mår väldigt bra på det. Och blir, ja men jag blir en glad, mer energisk person. Och det räcker med bara någonting. Men vi har verkligen inte hunnit med. Får se om ni ser mig, gör ni. Vi har verkligen inte hunnit med det sen vi kom ner och nu har det gått upp en vecka. Så att nu stannar Johan hemma, han hittade ett coworking ställe i stan. Så nu stannar han hemma för att jag skulle få springa och träna lite, så jag kört intervaller i backjäveln som jag gick i. Och bara lite kort stretch. Så mår man. Dagens plan är in till stan och käka lunch med en annan mamma och en annan bebis. Skitmysigt. Så jag ska bara upp och duscha och göra sig redo. Dagen går verkligen i ett och det var skittrevligt att träffa Iris och hennes lille Bill. Bill och Billy, det var väldigt gulligt. Och nu har vi kommit hem här och Johan har handlat för nöd och näppe, vill jag säga. Det menar jag inte. För en riktigt trevlig kväll och dagar så därför att vi har handlat så mycket. Men ikväll så har vi har ju fisk, eller Johan har fisk i ett. Men du kan, fast diet är ju inte nyttigt. Ja, men det är ju inte egentligen inte det, för diet har ju ett felaktigt, det har ju fått det på grund av att man har haft GI-diet och LCHF-diet. Men egentligen är ju det, äter du en medelhavsdiet så är det en kost, hållning du ger. Jag passar på att äta så mycket fisk jag kan. Ja, men du äter jättemycket skärk också och det ingår inte i din. Jag fattar inte vad du snackar om. Men vad gör du? Och idag så har vi gjort chiliräkor. Nu ligger många på Johans lille. Där mango gurksallad. Jag har nachos. San Miguel. Som inte jag gillar. Guacamole. Sallad. En sallad. Det måste man ha. Och så har vi någon. Något där borta. Det vet jag inte vad det är. Så vi ser om jag kan filma min bite då, så att ni får vara med någonstans i middagen. Det blir ingen mukbang idag inte. Okej, okay, guacchi, räka, mango. Vart är mangon då? Där. Riktigt jävla bra räka. Mm. Och riktigt jävla bra nachos. Nu ska vi äta och vi fortsätter imorgon. Torsdag. Det är så det blir här. Åh, oh, katastrof! Nej! Katastrof! Ja, katastrof!
ju äta. No. Får man smaka? Mamma. Nu måste jag faktiskt... Nu ska mamma få prata. Prata. Häxan har talat. Sådär, jag köpte faktiskt med mig lite grejer från Sara nu häromdagen. Så jag tänkte att jag får testa. Och så får ni köra tiss and toss. Och även Johan får köra tiss and toss. Ska jag nu? Ja, men jag ska visa upp vad jag har köpt. För att säga vad du tycker är fint och vad som inte är fint. Jag har 10 minuter på oss, jag vill ju. Så vi ska göra det samma dag. Jajamän, det är det jag har... och visa. Här har vi en tofs som potentiellt sett skulle kunna vara lite för liten för min byst. Det går ju inte. Nej. Men gud vad allt är kort nu för Tina. Man är inte 14 liksom. Kört går bort, men jag älskar det här. Om man gillar kort och sen så känner att man vill ha ett par höga jeans, vad är det? Ja, den är fin ribbad, ja, men jag tycker den är lite väl kört. Ja, det ser lite ut som att gå på gymnasiet. Ja, lite töntigt. Pappa är mamma, kan jag få det? Om pappa är mamma. Kan jag få det, Billy? Vad tycker du om den? Love, keep. Keep it. Den ska vi köra. Men det är liksom en väldigt härlig färg. Till ett par jeans och ett par sneakers. Piffar upp vardagen lite. Varför är pappa mycket roligare, Billy? Det är inget roligt för mig. Ja, men den här behåller vi. Nu är det 2 klänningar som kommer. Är ni 2 redo? Vi är redo. Är du, Billy? Jag drar och ska bara köra här i Tina. Oh my god. Mamacita. We like it. You like it? Yeah, we like it. I think you should. It's a keeper. Is it? Yeah, I like it. Duktig, Billy. Det där är äkta guld som pappa ger till mamma i present. She's a lady. Wow, she's a lady. Wow. Talking about she's a lady. Ja, she's a lady. Wow, she's a lady. Billy är het på gröten. Ja, okej, okay. Om jag måste välja mellan dem båda. Eller är det det som är valet eller nej? Nej. Nej. Favorit. Skitsnygg, älskar fransarna. Den är fin. Ja, den är skitsnygg. Jag tycker den är apsnygg. Den där skulle du kunna använda länge, tänker jag. Snygg. Du tajta på sidorna bara. Vad sa du? Men du förstår vad man menar, att det inte är en typ. Jag tycker att den är jättefin över brösten också. Den känns lite Chanel. Ja, det gör den. Is it Chanel? You like it, Billy? Ja, hon har you like it? Ja, det är bra. Hon älskar det. Den där ska du verkligen behålla. Ja! Den där är ju... Men här är tajt. Nej, men jag tycker att det är fin. Nej, men, ja, men tuttarna bubblar. Nej. Nej, men tjejer som kollar på den här vloggen fattar direkt att ja, okay. Man kan inte ha en... Det är ju tur då inte fattar det. Hur mycket hår? Bebishåret håller på att växa ut som ni ser. Men vi har en väg kvar att vandra. Då kör du möte, men tack snälla för åsikten. Självklart. Billy, då ska du och jag gå och fika på stan. Kul! Det är liksom lite det här Chanel-jackan typ, nu är Sara-jackan också. Men det känns lite fint att vara en klänning. Med också markerade axlar. Och en ganska fin rundning för man kan ha just ett halsband så.
Så där, då har vi satt oss ute på ett café som sitter, ja, men ligger längs vägen, så det kommer massa bilar, vilket passar Billy ganska bra då hon tycker det är kul att kolla på folk. Och vi hann springa in i en liten sån här kraftsbutik och köpte en sån här hink med spade som hon kan leka med i duschen. Och så köpte vi sån här bad unicorns. Och sen fick hon massa, sen så köpte jag massa till hennes kalas som vi ska ha fort våra vänner kommer ner till Mallis. De kommer ner på söndag, vilket betyder att vi har en herrans jäkla massa aktiviteter fort de kommer ner. Så. Vilket super skitmysigt, men då tänkte vi passa på att ha kalas för Billy. Så jag har även köpt typ ballonger och ljus och grejer. Men självklart ska hon ha lite leksaker också. Och nu väntar vi på en kopp kaffe. Och du ska få en brödbit eller något. Så, då var vi hemma igen efter fika. Och det är helt sjukt så här. Jag vågar typ inte planera in några aktiviteter, så här, äventyrsaktiviteter nu när vädret har varit så himla dåligt i veckan. Men bara för det så spricker det upp denna kväll. Hallå. Så idag, nu blev jag sugen på att rodda i ordning här på altanen. Bara för att här gassade ju på dagen, så man hade velat... Idag är en optimal dag typ att ta upp Billy, leka lite i solen och passa på att träna lite. Men vloggen är slut för den här veckan. Vi kommer tillbaka nästa vecka. Och då vet jag inte om det ska bli frågestund eller en vanlig vlogg nu när vi ska vandra och våra kompisar kommer över. Jag vet inte, vi får se vad det blir. Förlåt, men blir man inte harmonisk med havet? Där borta har vi Magaluf någonstans. Nu är det ju så här, någonting jag kommer behöva svara på nästa vecka, det är ju att vår lägenhet har kommit ut på en mäklarannons. Och det finns frågor. Vi kommer inte flytta. Det finns ingenting som säger att vi kommer att göra det. Men det finns spekulanter. Så nu ligger den hos mäklaren. Men hur som haver, jag älskar vår lägenhet. Jag längtar tills vi kommer hem igen. Men nu ligger den där. Och jag kan säga så här, jag kan länka till ett blogginlägg nedan där jag svarar på varför den ligger hos en mäklare just nu. Så vet alla, så behöver man inte fråga. Men jag hoppas inte den säljs. Samtidigt som vi har ett till projekt. Jag kan inte ens prata om det så stissig jag blir kring hela frågan. Men nu ska jag lägga på. Det blir räktaco även ikväll. Puss och kram. Wow, she's a lady. Wow. Talking about she's a lady. Oh, she's a lady. Wow, she's a lady.